runs with Black Trim from Sweden, Luana Morina. Han ser... ser skärpt och fin ut. Och de väger praktiskt taget på gränsen. Lätt tungvikt. Så mycket man får väga. De vägde till och med, jag tror att Nevers något hekto över själva lätta tungviktsgränsen. Men det saknar ju fullständigt betydelse när det inte är titelmatch. Morina lite högre som vi ser. Och det är alltså Tony Walker igen som är ringdomare. Och då vet vi att är det någon som slår på den andra mer än en gång i stöten så bryter han. Ja, då är det lite hård, Olof. Ja, ja, det var snyggt sagt. Okej. Okay. Då så. Och det är alltså Luan i de röda byxorna som ni förstår och Kenny Nevers i de blå. Luan har gått ut efter sin man. Är satt under press här faktiskt, direkt. Nevers till arbete. Och Luan får inte utrymme att göra något riktigt jobb. Kommer jabben. Men han har en fin, fin dubbelgard, Luan. Här ser vi alltså bra uppekutt från Nevers igen. Sniker sig under. Han måste lyckas placera sin vänster jabb, Morina. För att få kommandot. Sätta sig respekt där inne. Han är ju inte direkt hårdslående. Vår man från Norrköping. Men så långt är det Nevers som har tagit initiativet, syns jag. Bomber iväg med bägge händer. Jobbar och sliter. Och tittar vi på Nevers så ser vi att två av sina fyra första matcher han vänder på knockout, så han kan slå lite granna. Ja, han boxar bra nu. Hur det gick men, i den femte matchen. Försöker att svara här. Den må gå i dubbel guard alltså, när Nevers fyrer lös. Tar det här lite säkra före det osäkra och det gör att han nog tappar i poängprotokollet om han inte får bättre speed här, men här kommer han. Bra höjre. Och igen. Står stött på bägge benen här, Luan, och klipper till. Det är ju hans distans där ute, men hans problem är att inte släppa in Kenny Nevers så lätt som han har gjort här. Och där går Nevers bra till kroppen. Ja, det är ju vältrente boxare bägge två här. Och det har varit en bra tempo, fin uppercut. Mycket bra uppercut, och faktum är att han knäade britten i knäna. Och här har han ändå satt sig i respekt. Och det är bra gjort, Luan. Han gav bort väldigt mycket av öppningsrunden i de första två minuterna. Försöker han fånga honom på en rak vänster stöt och dra höger uppercut. Och där kommer den igen, uppercutten. Bra gjort igen. Och Nevers försöker att rulla sig in. Och det är massor blod på Morinas rygg här. Jag vet inte vem det kommer från. Precis. Vem 17 är det som blöder? Hela vänster axel. Fin uppercut igen. Och mycket bra jobbat. Han har hittat en modell som fungerar här, Luan. Luan är på väg till att jämna ut runden faktiskt. En tuff öppningsrunda. Och nu så stoppar. Och det är... det är Nevers som blöder. Walker tar bort Nevers till den ringarna för att titta på det. Det är han som blöder. Och var sitter såret? Kan inte riktigt se det faktiskt. Ser det som det är akkurat i öjekroken. Långt ut, ja. Och där är ronden slut och vi fick en jämn rond ja. Som du ska lyckas avgöra då. Ja, jag syns den blev helt jämn ja, faktiskt. Ettervärt, Kenny Nevers begynte bäst, men ettervärt så kom Luan Morina med sina mer precisa träffar och jag syns att han må få en uavgjort runda. Köper vi. Och nu ser de jobbar här inne nu i Kenny Nevers ringhörna. Och här får vi en repris. Här ser vi reprisen, den bra uppercutten till Luan. Det var verkligen bra slag. Och som du sa så knäa Nevers lite här. Det var egentligen den avgörande punkten i första ronden. Var där han svängde hela ronden och tog över kommandot. Ja,